Här har vi då ett helt lass med bakplan som väntar på att skickas ut. Och här. Här är frontarna i sina emballage. I varje leverans av våtrumskassett så finns det också en del bipack. Och vad det är i den här kartongen skiljer ju sig från projekt till projekt. Kom och titta. Vi har en valvgenomföring för att isoleringen ska vara obruten från en våning till nästa och en brandtätning som följer alla krav. Avloppsrör som ska monteras på det här bakplanet. Här finns det lite stamisolering och isolerskivor som ska skilja den varma från den kalla sidan. Det var vad som fanns i den här bipacklådan.